Och anlägget är liksom A och O här vid Haverskytte. Slarvar du vid det och gör olika, då kommer det inte spela så stor roll alla andra saker jag säger till dig. Skjutskolan presenteras i samarbete med MR Targets, Browning, Chevalier, Sordin, Leica, Aimsport, Skytteprecision och Landbys. Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Skjutskolan. Och här är jag återigen med vår eminenta Anders Nilsson. Ja, så nu tänkte vi det här avsnittet köra lite grunder, Hager, idag. Ganska många saker att prata om. Mm. Och sen lyfter vi ut där i skogen och så tar vi praktiska grunderna. Och sen ska vi skjuta massvis även där. Och förhoppningsvis ha lika kul där som vi hade på kulskytte. Ja, det får vi hoppas. Och dela massa tips. Mm. Kul, spännande. Det är planen. Så, vart börjar vi? I vilken ände? Jag tycker så här. Vi börjar med säkerhet och hörsel här också. Vi har tjatat om det några gånger, men det är jätteviktigt. Tål att repeteras. Mm. Glöm inte de här. Ett endaste skott med en hagelbössa utan. Ja, det kan ju paja ett eller två av dem. Alltså, sätta ner hörseln till och med göra en döv. Smärtgränsen gick vi, vad sa vi, 120. Just det. Ett skott ligger på nästan 135-140 decibel. Mm. Och den absolut skadliga gränsen för tal ligger vid 140. Mm. Så det är bara att lyssna på vad jag säger. Mm. Alltså använd hörselskydd. Jag hör vad du säger. Ja. Jag brukar lyssna på det. Ja. Och säkerheten, den kommer vi ju prata vidare om ute hela tiden. När vi tar en bössa nu. Titta, känn. Pipan ska vara tom. Det är ännu lättare på ett brytvapen. Då tittar vi bara ner i våra pipor. Och då har vi lite vapentyper. Mm. Nu tog jag med de tre absolut vanligaste här. Och det är ju längst bort. Du kan lyfta upp den. Mm. Det är din nya bock här. Ja. I Sverige får vi jaga ganska mycket med hagel. Det här är ett oerhört effektivt vapen om man, vadå? Ja, men om man kan avståndsbedöma. Ja. Yes. Det där är ju min ripkanon som jag använder på fjället. Ripkanon? Ja. Ja. Mm. Det är också en bock likadan, men det är ju en kaliber 20. Yes. Och sist då, men inte minst i det här fallet, så har vi nästa vapen. Ja. Och det är då halvautomaten som jag använder till lite andra jaktformer. Så är det ju, det står S som är säkrat. När du flyttar fram den så kan du skjuta. Mm. Sen står det någonting mer där, ett U står det. Och ett O, over under. Mm. Och det betyder det helt enkelt, du ska ha på U i normalfallet, då skjuter du med under pipan. Först. Om vi kollar på kalibrar då. Ja. På hagel. Och du har ju valt 12. Kaliber 12. Varför valde du den? För den är vanlig och lätt att få tag på. Exakt. Mm. Totalt 4 stycken. Vi har kaliber 16. Vi har kaliber 20. Och vi har kaliber 410. Alla de där tre, alltså 12, 16 och 20, är det exakt samma effekt när du skjuter en ripa till exempel. Mm. Exakt samma effekt. Förutsatt att du har, säger vi, 28 grams laddning, hagelladdning. Och hagelladdningen, det är helt enkelt vikten på hagelen. Kaliber 16 är ju rätt så ovanlig. Ganska stökigt för tag i ammunition. Kaliber 20, som jag använder på fjället när jag har ripa, den är hyfsat enkel att få tag i ammunition. Men jag kan behöva lite framförhållning på jaktaffären. Den här sista här, 410, den är jätte ovanlig. Och säkringarna, Katarina, nämnde vi ju hur de funkade. De sitter ju, ja, jag skulle säga, alltid på kolvhalsen. Ja. Men en annan grej som är lite olika, är på mitt fall här, jag osäkrar, jag skjuter, jag kanske skjuter under pipan. När jag bryter bössan här så automatsäkras ju den här. Men i ditt fall så gör den inte det. Nej. Och det måste ju du tänka på och alla andra som inte har sådär. I det fallet med halvautomaten, då ser säkringen ut så här. Den sitter här under. Och då kan man ju såklart säkra innan. Gör det, säkra. Ladda. Det är fortfarande säkrat här. Och så osäkra genom att
trycka den dit. Mm. Då kan vi kolla på choker. Det här är också en sak som jag vill slå ett litet slag för. Det här är viktigt. Mm. Vi har 5 vanliga choker. Sen finns det ännu fler. I det här fallet så är de jackade. Du har 1 streck och du har 4 streck. Så de är jackade från 1 till 5 streck. 1 till 5. Och nu ska ni få en liten minnesramsa här. Mm. Om det är 5 streck eller det kan vara 5 punkter, det kan vara 5 stjärnor. Då sprider den ju mycket, det fattar ju vem som helst. Om det är 4 så sprider den lite mindre, ännu lite mindre. Och en punkt, prick, streck, stjärna sprider den minst. Nu kan man åtminstone komma ihåg att, aha, det var så det var med de här chokerna. Mm. Eller hur? Mm, absolut. Sen ska vi lära oss vad de heter. Och det är ju egentligen, det kan man ju strunta om man ska ut och jaga sin räv. Bara man kommer ihåg det här. Och strax ska jag berätta varför man ska komma ihåg det också. Men 5 är cylinder. 4 är den enda som är ganska logisk. Det är kvart. 4 kvartar på en timme, det är lätt att komma ihåg. 3 är halv. 2 är tre kvart. Och 1, den som spred minst, är full. Ja, okej. Okay. Då kommer vi in på nästa lilla grej. Ja. Och det är US-nummer. För det är en viktig detalj här. Det kan man väl ungefär omsätta som klasser på när vi skjuter kula. Bara det att på klasssystemet med kula, där får man ju bara skjuta ett visst antal vilt med klass 1, 2 och så vidare. Det är bestämt. De är indelade. Här finns inte den bestämmelsen och märkningen. Eller ja, det finns inget som säger så. Det här är upp till dig och mig att välja US-nummer. Och US-numret, det styr alltså grovleken på haglen. Och i Sverige så får man som max använda hagel som är 4 mm. Du får inte gå grövre. Mm. Och som minst så är de 2 mm. Och då är du mellan US-nummer 1 och 9. Och tokigt nog så är 1 den grövsta, det vill säga 4 mm. Tvärtom. Tidigare hittar man gamla patroner någonstans, eller för ärva av sin moffa. Då var systemet tvärtom. Och nu behöver man ju verkligen inte lubba iväg det första man gör när eftermiddag och köpa alla US-nummer här. Eller om man är nyjägare så måste man inte kitta upp sig med alla. Definitivt inte. Utan man måste ju ha övningsammunition. I det här fallet 7. Det kan stå 7,5 här. Det är rätt så vanligt. Och det står då. I det här fallet så är det 24 gram US-7. Det här är väldigt vanligt för att skjuta på banan. Den här skulle du kunna skjuta duver med till exempel. Jag gjorde det tidigare. Jag gör inte det längre. Jag använder gärna US-6 nu. Är det de men, som är ja, nu är ju det där också stål. Mm. Och då har vi lärt oss att då ska vi egentligen gå upp 1 eller 2 snäpp. Så ska vi använda stål här och då hamnar vi på 6. Mm. 9, 8, 7, 7,5. Där har du övning alltihopa. Sen är du nere på 6. Här hade vi en US-6 som jag använder på ripjakten. Jättelämplig för ripa, duva, kråka. Ungefär där. Mm. Sen kommer vi ner på, nu tar jag en som är en hare på här på baksidan. Ja, men det stämde enligt mitt sätt att tänka. Då är det en 5. Det tycker jag är jättelämpligt för hare. Mm. Sen hade vi 4. I det här fallet så var det ganska enkelt om man hade valt åt oss. Pigeon, duva. Yeah. En 36 grams 4. Den duvan kan vi absolut skjuta med den här 5. Vi kan absolut skjuta med den där 6 som jag tog upp också. Jag vet också många som förordar 3 på änder. Mm-hmm. Och gärna 36 gram eller mer. Det finns ju 42 och allt möjligt. Men man kan säga så här på andjakten. Gå inte för klient. För det är ganska helganska. Det är mycket dun och det är fett. Och det är svårt att avståndsbedöma. När de kommer och flyger och har öppen himmel och bara hav. Sen har vi 2. 36 grams 2. De här 2 ska jag säga är ju rätt så likvärdiga. Jag skulle nog vilja hävda att det finns inte så stor anledning att välja den där 2 framför den där 3. Det är samma hagelladdning. Det är lika mycket vikt i hagelen. Så 1 till 9, 1 är det grövsta, 4 mm.
Vill man ha koll på det här så är det 0,25 mm skillnad i diameter mellan US-numren. Så då är det bara att börja räkna om man känner för det då, om man inte orkar ha det i huvudet. Nu äntligen är det tyst på dig och vi är i skogen. Ja. Skönt. Ja, kanske. Nej, men det var dags. Jag börjar bli hes. Ja. Jag måste ju fortsätta prata. Men det blir inte lika mycket teori nu då. Nej. Mera praktik. Och jag tänker innan vi kommer till att det smäller och sådär också, så måste vi ju ändå fortsätta prata lite grann. Och till exempel titta hur vapen ska passa. Och tillpassning hagelvapen. Man kan börja säga så här. Jag tror att många kanske, antingen så tror många att det är bara att köpa en hagelbössa. Det är ingen fara därför att du har en stor svärm som träffar målet. Och det vill jag inte hålla med om. Eller så kanske finns vissa som tänker att, oh shit, det här är supersvårt att hitta en perfekt hagelbössa. Åka ner till Italien och mått anpassa en för 300 000. Ja, det kan man göra. Mm. Fast det behöver man inte heller göra för att bli en duktig skytt. Utan vi lägger oss någonstans mitt emellan. Mm. Längden måste passa. Höjden på korvkammen måste passa. Här har vi nog kanske de viktigaste grejerna. Mm. Sen har vi skränkningen. Alltså hur kolven far i sida. Nu vill jag kolla korvlängden. Ja. Och då stänger du vapnet. Ja. Och så sätter du ner armväcket. Mm. Kommer upp med avtryckarfingret. Och då ska den upp till avtryckaren. Ja, så den kommer funka. Mm. Den här hade nog inte varit alldeles tokig om du hade haft lite kortare. Men det funkar ju, du når ju fram, ser du. Mm. Ja, jättebra. Check på den. Check på den. Då kollar vi nästa. Ja. Då kollar vi höjden på korven. Vikten på främre benet. Lutar lite lätt fram. Kommer fram med huvudet här. Då när du gör anlägget så för du bara vapnet rakt upp mot kinden och då kommer du automatiskt få den här kindkudden. Och anlägget är liksom A och O här vid hagelskytte. Slarvar du vid det och gör olika, då kommer det inte spela så stor roll alla andra saker jag säger till dig. För då kommer du skjuta olika varendaste gång, både i sida och i höjd. Mm. Jag kallar det för gamnacke, fram med huvudet lite grann. För att nu när du gör anläggning så kommer den bara rätt upp här och så får du till den här kindkudden. Och kindkudden är ju den där. Mm. Och det jag vill se nu, det är att du har luft här. Så att du ska kunna se kornet. Mm. Även om jag till exempel lägger kniven här. Det gör jag. Hög kolvkam, höga skott. Mm. Låg kolvkam, låga skott. För hög, för höga skott. För låg, för låga skott. Passar den mitt i prick. Mm. Och ska ni prova det här själv hemma så gör ni så där. Tryck till kindkudden. Lägg till exempel kniven här, en liten penna. Och då ska du fortfarande se kornet. Det gör jag. Mycket bra. Alltså har vi grunderna klar. Det jag också såg nu, det var att du låg rakt över spången med ögat. Så du inte hamnar snett. Och det var också lite därför jag sa att du skulle stå som du stod nu. Det är för att när du har huvudet fram så här och bara kommer upp här. Då kommer vi bort ifrån det här som många gör. Och som jag vet att även du gjorde innan. Att du vrider ut huvudet i anlägget. Och då hamnar du till, i ditt fall, höger om spången. Nu gjorde du inte det. När du hade den där grundposen. Mm. Mm. Grymt. Då så. Nu har vi satt den första lilla grunden. Och sen ska vi bara kör vidare. Ja, jag med. Ja, då blir det lite skytte. Det blir massor med skytte så småningom. Mm. Men det hörni får ni faktiskt hålla er till tåls med, för det blir det nästa avsnitt. Så då ses vi. Detta och mycket mer kan du se i den långa versionen av filmen. Då klarar man alla egentligen situationer, alla jakter. Sverige är väldigt, väldigt tätt på myrar. Mm. Och beroende på hur man definierar det här så kan det bli ganska problematiskt för oss att skjuta bly. Och då sliter det mindre på tagelgevär än vi använder under pipan. Kraften går rätt bak här. Mm. Men när du skjuter och stjärnstrykningen åker ut här, då blir det problem. För då är det här gastrycket som byggs upp och då ska ju hageln iväg här. Ja, just det. Då blir det för tajt och då blir det problem för vapnet och i värsta fall för vapen och skytt.